och att jag hamnade i... Det var det som hände då. Nej, men jag tänker mer på hur kroppen ligger. Att det blir liksom, jag ligger inte plant utan att det ligger så här. Och blodet. Jaha, måste vara så. Ja. Den vanliga, det ligger inte plant. Ja, helt lost. Och måste liksom komma upp och bara sitta och andas. Jag får liksom långa och så är det liksom... Ja, men 80 kilo eller något sånt där. Som är mycket mer... liksom funktionell i att du kan ligga i den. Men det är bara... Den är väldigt enkel och sådär. Ja, den är inte... Den du träffade. Ja, just det. Ja, men den är nog så. Men då är det ju inget tak på eller... Nej, men här ställer jag inte. Men jag visste inte att man hade olika längd. Ja, men tydligen så är det... Så gick man in och kollade på hennes scout. Så, så skulle, jag tyckte också det kändes väldigt märkligt. Men sen ja, jag blir också lite osäker om jag har kollat fel. Liksom, att det finns olika längder. Var det med på svenska? Ja. Ensamma varg, den kallas för. Det är liksom... Det händer inte så riktigt för... Ja, det handlar väl om att det är den scoutmattan är ju den enklaste av NSU-mattorna. Så den har ju, det är väl också att man har sparat ringar, liksom dragkedjor. Det är inte... Den här parken över är ganska liten. Ja, minsta möjliga och sen högre upp det går så finns det ju liksom dragkedja på sidan och du kan ha mycket större hand. Det är en bra väg. Jag ska gå på den sidan. Beautiful here. Oi, oi, oi. Love this. I love Sweden. Bush, bush, bush. Yeah.